tar bort tyget nu. Eller tyget, vad säger man? Klädseln som har suttit på soffan. Och ja, så här såg ju soffan ut under klädseln då. Väldigt fin. Titta. Här ser man ju liksom hela alltet. Nej, så det här måste vi ta och fixa. Vi ska väl kanske ta och försöka klä om sofforna själv. Ska vi byta? Ja, jag kommer inte åt det. Så jävla svårt. Lägg det på magen här och så ner med huvudet här. Aj, satan! Sådär då. Då är det dags att göra nytt innertak. Det blir ingen original renovering precis. Det blir bättre än innan. Så nu har jag tagit ur alla lister som sitter runt om. Så här då. Så nu blir det till att slipa av allting. Eller vad säger man? Putsa. Få bort all rost. Och sen så ska vi måla. På med dämpmatta och sen så kör vi innertak på det. Så det är väl ingenting att babbla om, så sätter igång helt enkelt. Sådär då. Då har vi att putsa rent lite sen, så lägger vi på lite färg. Så där då. Målet klart. Snyggt. Då var innertak klart. Så ska det här få torka till imorgon. No, I don't think so. Fan. Nu vet ni den känslan när man gått och lagt sig. Och hjärnan bara. Nej, kan inte så. Jag måste gå ut och testa. Jag har ungarna på Skype. Jag har vaknat så. Så, nu har jag städat och dammsugit ur alla grejer, så nu ser det hyfsat ut igen i alla fall. Men jag svängde in på Rosa huset i Falun och köpte sånt här då. Så det är det här som är innertaket. Och som sagt, jag kunde inte sluta när jag väl hade börjat igår. Så att nu är det klart. Ska vi hoppa in så får ni kika lite. Jag har inte satt tillbaka alla lister riktigt 100.
fattas någon hit och dit då. Men vi hoppar in och så får ni se. Nej, men det är någonting. Sådär. Blev det. Det kan man ju inte säga är fy skam i alla fall. Jag tyckte det blev riktigt nice. Det är nästan att jag funderar på om vi ska göra lika med dörrsidorna. De är ju så slut. Och så tror jag hade varit jävligt snyggt att ha lika på dörrarna som i tak. Men vi får se. Jag ska inte säga någonting i förväg. Så att ja, så blev vi in i taket då. Jag är sjukt nöjd. Det ser jag Bella säger då. Hon vet inte att jag satt in honom. Det henne sa att jag skulle slipa golv och börja svetsa. Så hon vet inte att jag har gjort någonting med det där hon. Så jag lär väl slipa och svetsa lite golv då, så vi fortsätter med det. Kul göra. Hämta vinkelslipen och så bränner vi ur skiten så får vi se vad det blir av det. Så där såg golvet ut. Man ser igenom det på ganska många ställen. Snyggt. Så, vi får försöka göra en ny sån här. Jag ska inte tumma på säkerhet. Ställa in en sån där. Men jag kommer bit i alla fall. Ja, då är jag nog säker. Skit i alla. Fortsätt sen någon gång. Snart kommer Bella hem. Ska försöka lura ut den i garaget. Får se vad hon säger om taket då. Jag hoppas hon tycker att det är lika snyggt som jag tycker. Det blev väl bra? Ja. Det blev det. Shit. Wow! Yes. Ja, du gick det hemma i alla fall. Det var bra. Böja tillbaka den lite. Ja. Och den ska in lite till. Hela vägen ner dit. Typ, ja, det blir ju lika.
att den får lite... Ja, ska vi testa att sätta in den? Jag bara prova det så får du knacka tillbaka eller knacka om sen. Ja. Så får du se hur det blir. Så kan du ju svetsa fast den där i den. Den ska överlappa lite där. Ja, någon millimeter bara. Jag måste nog gå med lampan så här om jag ska kunna se någonting. Ja, men det gjorde jag på slutet. Det funkar bra. Jag har inte svetsat med den här någon gång. Nej. Vart ska jag köra någonstans då? Mellan de nya plåtarna. Ja, men ja. Kanske mellan mina svetsar. Kör därifrån bara. Ja. Ja, vi testar då. Ja, så trycker du bara. Wow! Nej. Det blir assnyggt, men sitter väl? Nej. Ja. Det kan man svetsa på svetsen som man grusar lite på. Ska vi banka ner den där kanten lite till, eller? Ja, man har ju...